Hull Citys svenska landslagsmittfältare Sebastian Larsson, 32, talar ut om en möjlig till allsvenskan i sommar. Sebastian Larsson sitter på ett kontrakt med championshipklubben Hull City som löper ut i sommar. Det har tidigare rapporterats att AIK, Djurgårdens IF och IFK Göteborg jagar mittfältaren. Nu talar 32-åringen om en möjlig flytt till Sverige. En dag har jag och min familj som tanke att vi ska flytta hem. Vi ska bosätta oss i Sverige. Blir det så att det blir dags att flytta hem innan jag är färdig med min fotbollskarriär kan jag absolut tänka mig att spela i Sverige. Om det blir nu eller längre fram kan jag inte ge ett definitivt svar på, säger Sebastian Larsson till Sportbladet. Larsson betonar att allsvenska är mer intressant än på länge. Att AIK och Djurgården öppet visat sitt intresse gläder honom. Jättekul när folk uttrycker sig positivt, ju fler som skulle vilja ha en i sitt lag ju trevligare är det, säger han till Sportbladet. Närheten till släkt och vänner kan tala för en flytt till Stockholm, kan vara, det är en naturlig koppling. Men jag tänker inte stänga några dörrar, jag är inte där ännu att jag kan ge ett definitivt svar, säger Larsson till Sportbladet. Landslagsmannen betonar slutligen att en eventuell flytt hem inte handlar om pengar, man flyttar inte hem för pengarnas skull, då hankar man sig kvar i Europa någonstans. Jag utgår från min familj, säger Larsson till Sportbladet. Artikeln presenteras av Klicka här för att få din exklusiva bonus, fotbolltransfers.com, info@fotbolltransfers.com.